Jeg tror, jeg vil ha sex med dig. Skulle du kunna kanske komma hem? Alltså, det är inte... Nej, alltså, jag kommer jättegärna. Som att alla kommer liksom hata mig och jag kommer tappa allt. Så var det för mig. Men jag klarar det också. Jag tycker inte att du är världens första människa. Förlåt. Den här gången lyckte inte så mycket häst. Hur går det med ditt barn? Nu är det samma som jag aldrig fattar. Vad tar du? Det jag tycker om nu. Du gillade mig på riktigt, liksom. Och det ja, känns... jag gör det. Felice får reda på det. Hon kommer hata mig. Och jag såg ju hur det gick för Simon med Wilhelm, men jag kan inte tänka mig att det... Jag är inte Wilhelm, okej? Okay? Jag är inte det. Vad är det då? Simon vet. Och han ska gå till polisen. Jag har fått Alexander att ta på sig skulden. Men... Vem var det? Säg vem det fucking var! Det var jag! Det var jag som sa. Varför? För att jag var kär. Sara, jag har köpt det så. Nu är han din. Det var väl det du ville vara? Det är verkligen ingenting. Jag, kung August, lovar dig, drottning Sara, att ta ansvar för både dig och min kungarike. Ja.